Jag gör en liten video bara för att förklara saker och ting. Vad Factgrid har gjort alltså De har då gjort en databas där de håller reda på sin forskning. Och Det är ju då hur de här olika grupperna på 1700-talet pratade med varandra och så vidare. och får se om vi kan hitta något snyggt. Eh, och då ligger det som länkad data. Så han har tagit en installation för ett år sedan och då var det ännu värre än idag. Eh, med att hur man skulle få sätta upp den och så vidare. Va? Eh, men det coola är ju att det är öppen data. De har verkar fått in då en 100 000 objekt. Så här har de fått in denna gubbe då. Som i det hela. Nu ska vi se här om man kan länka sig ner till den. Eh. Och då har du ju ett frågespråk till den. Som ser ut så här då. som är, väl, då är det väldigt komplext. Men då säger man liksom att det här är en verse och så vidare och så kan man söka ut det hela. Det här är då samma gränssnitt som finns i det som heter Wikidata. Så här har han nu lagt in och då lägger han in det så varje sak får då ett unikt nummer. Och det här, jag vet inte vad det är, det är en bibelvers. Så varför han har det kan man ju fråga sig. Och här kan man se det, saker som han har lagt in. Så då lägger han in det, lägger på metadata på det. Och då är det alltså Wikibase i botten. Det som... Och det här kan du installera för fritt. Det finns även ett hotell där man kan sätta upp det med tre klick. Men du måste ändå sätta upp att det finns något som heter människa som är Q7. Du kan importera det så det blir väldigt, väldigt mycket saker. Du måste sätta upp att det finns ett objekt som är det här som är en pseudonym. Som är det riktiga namn för Jonan Anklaij och hans riktiga namn eller hans är född då och så vidare och så vidare och har fått en order. Men det är objekt hela tiden. Och det snygga är ju då att nu kör väl de... bara äh, de kör ju lite olika språk här så att det blir ju språkoberoende. Så det här är ju fantastiskt snyggt. Det nya som kommer nu det är att Wikipedia bygger på att du kan ha text och bilder och bilder har legat i Wikicommons. Det man gör nu Det är att man lyfter ner Det som ligger i bilder i Wikicommons till en Wikibase. Också. Så det betyder att du har för varje post Så ligger beskrivningar. Så för den här, som förut var bara massa text, kan man nu lägga in strukturerat data. Så då har jag lagt in att den här gubben föreställer, depicts, –Kör en, jag kör engelska. Ja, eh. Och det, det fantastiska de gör nu då, det är ju att när de säger att det här är Johan Gustaf Söderström då har de inte skapat det här objektet utan de återanvänder det som ligger i Wikidata. Så här har jag lagt upp Johan Gustav Nyström. Och han är då född 1837. Han ligger begravd på Gävle kyrkogård som en eget objekt. Och han ligger i de koordinaterna och så vidare och så vidare. Gift med denna kvinna. Han satt i riksdagen i andra kammaren startdatum 1885. Han, det anges i Svenskt porträttgalleri, sida 93. Och Här någonstans finns han väl, det är väl han där. Mannen med mustaschen. Eh, så nu är vi i Wikidata, men när vi tittade på bilden så ligger den i Wikicommons, men bilden har sin metadata då. Så att den återanvänder det som finns i den andra världen. Och det är så jag tror svensk kultur ska knytas ihop, eller gör det bra för forskare. Nu är det väl ingen som forskar på en gammal major, va? Men, men jag tror du förstår vad jag tänker. Så det man gör här, då kan man alltså säga att nu har vi gjort lite mindre här, så det verkar det som. Så... Ja, det här är nog en annan bild, jag strunt i det. Men då går vi och kan säga att den här gubben som finns i den här bilden, då kan man till och med numera göra så att man går till det här verktyget och så kan man markera delar av bilder. Och då blir det inte det Johan Gustav Nyström som text utan det blir som objekt. Så går vi ner och tittar nu på vad vi skapade. Så går vi och pekar att i den här delen av bilden, alltså 21 in 15 ner och så vidare 48 lång av hela längden och 44 bredd. Så finns vår vän en. Gustav. Så det här är då en, i botten då, en Wikibase. Som har strukturerad data. Och det jag ser framför mig, det är ju då att det ska bli så snyggt. Får vi se här om det här funkar. Att ja, nu kanske vi... Ja, det kanske går ändå. Ja, så då, så då blir det här det som heter JSON som beskriver bilden och kopplar. Och då skulle man ju kunna tänka sig att ni har era medicinska instrument hos er eller i en Wikibase. Men man laddar kanske också upp det i Wikicommons där andra människor får lägga på och kommentera det hela. Och sen kan man ta hem den här informationen och säga att den här gubben är precis samma som Wikidata, Q, nummer och så vidare. Och så vidare. Så så har jag gjort lite grann nu då med eh, personer och så vidare. Va? Men det är inte lätt det hela. Det är det som jag är lite osäker på vad man ska göra. Men, men, men tittar vi på... Ska vi se om vi kan hitta snygga saker som han gör här. Då. Det, det, han kom i kontakt med en kille som... Vad heter det då? Eh, Facebook hade problem med eh, det här att de sålde information. Och då var det en kille i Schweiz som... Eh, vad heter det? Där har vi då. Eh, som man fick kontakt med. Han, den killen använde Wikibase för att hålla reda på vilka... Applikationer som använder din Personliga data. Så han lägger upp då en Iphone-app I sin databas och så har de väl smarta grejer Och så tar han reda på Vilken typ av data den använder tror jag. Här har vi hans namn då Paul Oliver the Så han höll väl på med De gjorde en film om honom, The Great Hack Ska vi se om vi kan hitta hans namn. Vad det hette, det var det här... Analytica, Crainwich Analytica var han med och gjorde. Så vad han gjorde då till Olaf då, det var att han körde ett hack som Vad heter de då? ...taxigubbarna har gjort. Ska vi se här, om vi kan Här. De har gjort ett program som då går ut och visualiserar hela. Så här kan man då se den metadata som finns nere i databasen. Upps. Och då så, gör vi ner, så kör vi ner den här. Och då När vi klickar igång den. Då är det hur brev skickades mellan olika personer i den här sekten. Så det här är databasen, men då är väl det skickat ifrån Ja, mottagare är den personen och då ser man väl vilken ort den personen sitter på. Och den åkte ifrån Jena. Så då, här så visar då hur, hur den här illuminater -sekten då eh, Så det är ju enormt coolt att ha länkad data och när man då säger att det skickas från A till B och B är ett objekt så blir det ju fantastiska möjligheter. Va? Och då kan, skulle man då kunna knyta ihop det här ännu mer. Det är som jag nu sitter och, och leker lite på min kammare. Så, så sitter jag då och... Nej, det här var något annat. Och, och knyter ihop folk på en begravningsplats då. Det har blivit min grej här i världen tror jag. Nu ska vi se... Puff. Och då säger vi att, att i den här begravningsplatsen så finns graven här. Och den personen är då också beskriven i någon annan ställe. Så det här är Hildur Nygren och det är samma gumma som har den här gravbilden. Och hennes gravplats är här nere. Och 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 vi ner då och och Hon har en artikel i Wikipedia. Hon finns på Digitalt Museum som denna person någonstans med okända och Det var ju spännande eller inte. Och Hon finns även tror jag på Svensk kvinnobiografisk lexikon som vi kopplar ihop just nu. och Hon är då begravd i gamla kyrkogården men, men dog på Lidingö. Hon ha Gösta Nygren som är Furvik om du kommer lite norrifrån. Så var det han som skapade den. Och Hon har haft de här olika posterna, och nu håller vi på att lägga in alla personer som har suttit i riksdagen. Här har vi ingen källa då. Och, eh, hon finns med i svensk kvinnobiografisk lexikon, och hon finns med i svensk biografiskt lexikon. Då. Eh, så... Jag brukar lägga till dem som har bäst beskrivning på personer här. Va. Eh, och hon finns som Find a Grave här, hon finns i Nationalencyklopedierna. Och PACE är väl någon sån här Europe europeisk databas om vilka som har suttit där. Den verkar ju inte bra. Tycker jag. Jo, det kanske var bra. Det var ingen namn. Jo, där står det. Hildur Nygren. Och så är ingen foto. Då satt hon alltså där 52 till 53 och 50 till Och Det är samma kvinna då som finns i Svensk Biografisk lexikon. Svensk Biografisk lexikon är tyvärr då fortfarande textbaserat. Men vi pekar ju på artikeln i alla fall och sen så försöker vi bryta ner artikeln. Det är ju helt omöjligt att göra allt det här. Eller det krävs väldigt mycket tid. Ja, Så, så funkar det. Tyvärr inget bra svar, pang på. Men det är fantastiska möjligheter med det här länkadata data. Tanken här är ju från början, det var ju alltså att... Eh, svenska Wikipedia behövde kunna säga att det här är samma som. Det här kan ju vara då... Ja, jag vet inte vad ARZ är. Men det är någon då som har skrivit om henne på detta språk. Fantastiskt. ja. Och det är det som är det magiska. Och det vi gör nu då, det är ju att vi kopplar ihop oss med äm, Alvin. Det kanske man inte kan göra. Och sen kopplar man ihop sig med Europiano och så vidare. Ja. Så Vi hade en, en, som jag sa på telefon, som breakade igår. Och då har vi Karl Larsson då, han finns då i Wikidata och i Wikidata pekar den på Europeana. Så Där har vi gjort så att automatiskt om det kommer in i Wikidata, då flyger det upp i något vi kallar auktoritetsballen här. Så Då har du alltså länk till Europeana. Så Europeana säger att den här personen här är samma som Wikidatas Q bla bla bla. Och så vidare. Va? Så det är fantastiska möjligheter. Eh, och det här skalar ju fantastiskt bra. Så vi har 160 000 kopplingar ner i Wikidata till Europeana och sen har vi, tror jag, ja, 15 000 i, i Ryska ryska... Wikipedia då och så vidare. Och så vidare. så det, det, det är helt magiskt. Och vi gör ju samma sak här då att vi kopplar Karl här finns han ju då på en bild och den bilden ligger då i Wikicommon som har då strukturerad data. Så här är ju motiv Karl Larsson. Sen är ju frågan hur ska saker och ting beskrivas? Här, och då är det konstnären. Så du säger publicera. Och sen lägger vi ihop det här med kort, eh, kategorier och så vidare. och Så vidare va? Så det här var ett självporträtt. Och då kan vi då köra... Och det där kan vi nog inte köra. Ja. Så kan man köra och lägga på den här metadatan, Ja, Förlåt, långt tal. Men... Jag försöker knyta ihop om jag hittar någonting som skulle vara hjälp för dig. då.